ny sprillande video här på min kanal idag. Så får vi helt enkelt vara inne i mitt rum. Så nu sitter jag i mitt gamingkontor. Alltså där jag har min underbara dator. Som inte är så underbar för den kan starta igång. Nu vet jag inte varför jag spelar in min video, men den måste läggas ut. Okej? Konstant läggas ut. Okej? Eller hur? Köp en sån här. Har ni råd? Jag hade inte råd. Jag fick... jag vet inte. Jag fick... Lars-Marie, jag vet inte. Eller mamma, vi kanske... Jag vet inte! Okej! Och förlåt, jag låter ganska musik i denna video. Oj, jag släppte en prutt. Oj, jag tror jag räser prutt. Jag tror jag har... Räser. Räserbajs! Som typ hälften av familjen har. Räserbajs har min lilla syster. Jag slutar prata om det nu, okej? Okay? Se vi kommentarsfältet. Lämna en stor fet light. Light? Okej, okay. Det passar bra till här. Jag är inte spons. Nej, fan. Hej. Oj. Vad hände? Nej, det gick inte sönder. Min underbara Pepsi-flaska. Jag har en till. Jag ställer upp den där. Den passar bra där. Bland min andra Pepsi-flaska. Eller hur? Visst, gör den. Bamily, boomily, bamily. Bamily! Bamily! Alltså, jag är ganska glad i den här videon. För att, typ, vi har haft dåligt. Det är väldigt... Men ge en tumme upp på den här videon! Så ses vi! Hejdå! Oj, det luktar... Jag trodde det luktade bajs. Nu får oss... Vad som... Men sluta prata om det nu! Oj. Det var jätteroligt. Jag skulle slå och göra så. Men istället det kom här. Jag vet inte om ni såg det, men ni kan kolla på videon när jag har lagt upp den. Hör ni mig? Ni borde höra mig, okej? Okay? Hör ni mig? Okej. Ej spons. Skrik aldrig. Okej? Okay? Och låt det gula tänder. Lyssna aldrig på... Någon! Okej! Okay. Vi ses om en stund. Hejdå. Men för er kommer det gå en minut. Nu har jag varit borta. Jag köpte en hamburgare. För 50 spänn. Okej, jag spelar in en video. Är du hungrig? Ja. Jag är aldrig hungrig. Han är inte här. Okej, det var min lillebror. Jag är hungrig, ja. Säg till mamma, jag vill inte äta där uppe. Min mat kanske blir förgiftad. Nej. Jo, det kan bli förgiftad. Han är där uppe. Fy sjön, jag vill inte ha förgiftad mat, okej? Okay? Alltså, vi ses snart. Vi ses snart, sa jag! Och där är vi tillbaks! Efter en liten klick. Okej, för jag gick en minut, men för mig... Det är typ också en minut, fast... Jaha! Okej, kolla in mina gamla videos, kan ni förstår varför... Varför... Jag är så glad. Om ni kollar in
min andra video så förstår ni nog säkert varför jag är toppenglad för att jag klarade mig. Jag klarade mig. Har ni svårt uttal? Jag klarade mig. Okej, skriv det i kommentarsfältet, snälla. Nej, men jag är inte ledsen. Nej, jag är glad. Jag är glad. Blir det suddigt för er nu? Det har jag aldrig tänkt. Kanske ska jag ha ett papper och ta det. Så. Det kanske... Okej, det blir bra. Jag torkar lite här. Så, nu är linsen torr eller torr. Och varför beter jag mig som en barnunge? Vart är den? Okej, här. Här har vi den. Ni vet, efter några dagar sedan så hade inte... Jo, vi hade magsjukan. Men vad fan? Jag gör det här! Jädrans bananer! Åh, herregud. Jädrans bananer och... Vi vet inte det. Jädrans... Åh, oh, fy, nej. Okej, det där ska jag klippa bort sen. Det där får inte finnas med. Och det såg så jäkla ful ut. Nej, det får inte finnas med. Oj, nej. Nej, jag klickar bort det där. Nej. Vi säger hej då. Hej då!